Okej, välkommen här till presskonferensen efter Norrköping och Borås. Jag står med coach Adnan Şak. Lite frågor runt matchen. Vi ser en trend i basketligan i år med mycket trepoängare. Man ser att ni skjuter mycket, vi skjuter mycket. Det är höga procenter. Dina tankar runt omkring den förändringen och matchen ikväll? Alltså det är ju, man måste anpassa sig hur spelet ser ut just nu. Och jag tycker att det går mer och mer åt det här hållet. Matchen i sig, grattis till Borås. De spelar tufft, de spelar som man skär på hemmaplan och de vinner liksom. Så att det är bara att ta nya tag och se till att alla grabbar blir friska så att man kan börja nöta saker på riktigt. Titta framåt lite. Först vill jag gärna ställa en fråga om en viss spelare, Mikael Lindqvist. Det är otroligt imponerande. Det känns som att han blir bättre och bättre för varje år. Hur viktigt är det att ha en sån veteran som presterar på den nivån för er? Det är ju jätteviktigt. Alltså, Mikael har inlett säsongen på ett bra sätt och vi försöker sätta honom i situationer där han kan var lite bättre hela tiden och jag tycker att han tar till sig saker och gör massa bra saker. Så att vi är glada att han är på den nivån. Vi måste bara se till att resten kommer upp dit också. Status framåt, hur ser det ut för på skadefronten? Tror ni att ni snart är full trupp och kan verkligen börja jobba? Det hoppas jag verkligen. Skador är något tråkigt. Liksom. Det hindrar ens utveckling och tyvärr är det en del av sporten och vi måste ta en dag i taget och fortsätta nöta med spelarna vi har och se till att de som är på väg tillbaks skyndar sig verkligen. Verkligen. Coach, stort lycka till nu i fortsättningen. Vi ses snart igen. Nej, tack ska ni ha. Han är där uppe. Vi börjar med coacharna idag. Lite annorlunda. Jag brukar ta spelarna först och avsluta med dig så nu blir det spännande. Nu håller jag mig på tårna här. Okay. Vi ser återigen trepoängarna. Det skjuts en del och det sätts en del idag. Det måste väl ändå vara trevligt för din del? Ja, det är alltid lika roligt att se dem gå i. Det var så vi ville spela och idag gjorde vi det bra. Vi fick spacing, vi har pratat om det. Att använda planen och att planen är vår vän och att we love corners. Så tyckte vi hade bra spacing. Underbart. Om vi tittar på motståndet Norrköping. Alltid tufft att möta Norrköping, både fysiskt och psykiskt som man säger. Vad är den största utmaningen i matchen denna och vad glädjer dig mest att lyckas ta hem den? Ja, det var en lång fråga James. Det är alltid en utmaning. De har många plays och de spelar ju med disciplin på hög Europanivå alltså. Så man måste klara att hantera den disciplinen. Och det tycker jag vi gör stundtals faktiskt att vi inte går bortåt så ofta. Vi gör några gånger men vi är ganska locked in som vi säger och det tycker jag är bra. Och sen vill mot Norrköping, alltså, man måste kontrollera tempot och spela på sitt sätt, annars blir det omöjligt alltså. Absolut, om vi ser lite på spelarsidan från vår sida, Nim och Mike presenterar sig igen som står poänggörare. Men även måste det vara roligt att se att det släpper lite för Brian som verkligen visar sig idag och sätter tre när vi behöver det som mest. Ja, fantastiskt, men det har vi visste att Brian är en bra spelare, han väldigt meriterad. Han är en fantastisk person som tränar stenhårt och superseriöst. Det är bara om man har varit ute ett år liksom, eller ett och ett halvt. Det tar tid och det har kommit mer och mer och mer och mer. Så jag är inte förvånad men det var väldigt skönt att det kom. Underbart. Coach, stort lycka till. Nu ska vi prata med honom och höra vad han tycker också. Ja, tack. All right, I'm here with Brian Fitzpatrick and after one heck of a game, it's great to see you're feeling better. Like coach just said, been out of the game for about a year and it takes a little time to get back in it. How does it feel to be dropping threes like that? Felt good. It definitely felt good to hit some shots. You know, first couple of games I was a little cold from three, you know, I was pressing a little bit, but it definitely felt good to hit some shots today. This is your first year in Sweden. How do you feel about getting here with the team and the chemistry and trying to find each other? How's that been? I think we're getting there. You know, we had a tough loss against Yamplan and against Italia, but I mean, we're getting there. I think we have a good team. I think we can beat anybody. We haven't played everybody yet, but I think we can beat anybody in this league. So we just got to keep working. It's a long season. We look at the game tonight. What do you see as some of the keys for you guys to really pull this one out? Definitely spacing the floor, shooting, especially with their big man. He's the former MVP of the league, I know, but I mean, he likes to play in the paint, and we just spread it out, and I had open shots all night, and I missed a couple looks, too, so I mean, a couple more could have gone down, so. What kind of a challenge is it? I mean, I've coached, and we've seen him for years. Jukke,
pick and rolls with him, it's a special kind of thing. What kind of challenges does that on defense? Yeah, challenges is that on defense? Yeah, definitely. I mean, he's a big guy. I mean, I'm obviously, he's got maybe five or six inches on me. So, I mean, definitely we fronted him a lot. We double teamed him, and that's what you have to do because, I mean, obviously he's getting older, but I mean, he's still a great player. For sure. Brian, I want to congratulate you on a great game and a great win, and good luck in the season. Appreciate it. Jag är här med Andreas Persson. Du blir sista intervjun, jag lovar. Jag ska avsluta detta. Du, det är alltid underbart att se dig. Fel lag bara, men det får vara så. Vad heter det? Dina känslor att komma tillbaka till Sverige och uppstarten här med Norrköping? Nej, det är självklart skönt att få spela igen. Det var ett tag nu sedan man spelade en match och var en del av ett lag. Så att det är klart det är skönt och jag menar... Jag har varit en vecka i Norrköping och försöker plocka upp saker dag efter dag och det känns bättre och bättre. Utmaningen som är för dig just att komma in så här och du hann knappt träna med laget innan. Du kastades in och spelade liksom direkt. Kan du prata med oss lite om den känslan och vad du försöker fokusera på i ett sånt läge? Nej, jag menar det är ändå rätt van. Nu har jag spelat ett par klubbar och jag kom in i lag under säsongen förut. Jag menar det gäller bara... plocka upp sakerna snabbt och mina lagkamrater var grymma på att kommunicera och hjälpa mig både på defensiva sidan och offensiven. Så jag menar, som jag sa, jag försöker bara plocka upp saker dag efter dag och förhoppningsvis allting i huvudet snart. Om vi tittar lite på matchen ikväll. Tuff match åt båda hållen, alltid fysiskt mellan dessa lag. Du har varit på båda sidorna, det är alltid tuffa matcher. Men din känsla och tanke runt om matchen ikväll, just hur den utvecklade sig och vad ni tar i steget framåt? Jag tycker de fick göra det de ville idag. De vet att de vill spela snabbare än förra säsongen och idag gör de det upp och ner. Och de blir heta men vi gör ingenting åt det. Vi gör inga hårda fouls eller anpassa oss utan de får fortsätta nöta och få ut det de vill ha. Okej. Underbart att se dig. Stort lycka till nu Andreas i fortsättningen av serien. Tack.